Vi har stor spänning här ute i fjällsmon här. Nu tar första näten skulle in förra löte. Och här så vi så att här allt vi har blivit klart. Och tar första näten här så här tar såna boje här. Ser det spännande, ser det stora där i förskare. Långt undan var så. Och här så här näten är inte minst det som är mest spänt. Det kommer till hackstora lödan nu kommer näten ut så här det är en så sänder nummer 3 här och här kommer till några omstöver här och det är rätt spännande här.